jag varit manusförfattare så skulle inte han varit med i denna pjäsen. Du är ju som du är. Men Sjöberg så ringer riktiga gentlemän. Åh, men en sen. Jag istället så är han en redig karl. Ja, han super och slåss som en riktig barbar. Ja, till skillnad från en toffel som dig. Du vet inte vad vi dessa. Ja, ha den här då. Nej, det är dumt, snut. Sil. Nej, annars bara svårt att komma till. Åh, då har Porters plan att bröllopet förstöra misslyckats. Åh, vad skönt. Nej, det var det inte. Det ska nog gå bättre den här gången. Har jag tigerbalsam i kalsongen? Så då härifrån, gå långt härifrån, till tiare elingre se. Thank you.
om abnormalitet i kvadrat. Större än underredet på en Passat. Absolut öppet ditt hål fulla gyckel. Jag pajasar har vi tillräckligt av på Kalma nyckel. Helt annat kuvert. Annat kuvert!